Tja, nu är det så här att vi ska dra till stan och det är sån här California, så vi tänkte att vi ska kolla läget där, se vad de har att erbjuda nere i stan helt enkelt, så det är riktigt nice. För er som undrar så här, vad är California? Jo, men California är ett litet, vad ska man säga, festival slash eventgrej där man kan testa på typ så här massa olika grejer som wakeboard, SUP och sen så är det tävlingar. Långbordtävling som jag var med en gång när jag var mindre faktiskt. Tja tja vloggen, innan vi går och liksom går ner till California, så tänkte vi tar lite Subway så man är laddad, så man har mat i kaggen, så man är redo att kolla på vad som händer nere vid California helt enkelt. Vädret kunde varit bättre, men det är som det. Vad har vi kycklingar då? Vad är kycklingar? Det finns ingen kyckling. Nej, jag ser ingen kyckling. Här har vi en kyckling. Där. Där, ja. Gött. Så där. Nu är vi här vid Engelska parken. Jag tänker så här, vi kanske kör ett litet montage nu först och sen snackar vi sen. Så montage 1 2 3. Tjenare vloggen, idag är det nästa dag och som ni kan se så har jag på mig lite träningskläder. Jag tänkte faktiskt sticka ut och springa och jag har gjort en träningsvideo, eller jag kommer göra en träningsvideo på min träningskanal, så den får ni jättegärna checka in. Glöm inte av det, glöm inte av att subscriba på den kanalen. Vilken fall som helst, anledningen till varför jag vloggar nu är ju för att det är en ny dag, nya möjligheter helt enkelt. Och California, det var ju igår, det var inte så nice som det brukar vara, det kan ju vara för man har växt upp. Jag har inte lika stort intresse för extremsporter eller vad man ska kalla det som jag hade när jag var mindre. Nu ska jag i alla fall springa till stan och jag ska springa och köpa en kamera. Riktigt spontant kan jag meddela, så ni ska få hänga med. Tja tja vloggen, nu har jag sprungit klart här. Kan du vara tyst där borta eller? Jävla biljäv! Jag har sprungit klart här, jag har köpt en kamera nu så jag tänkte att jag ska visa er den. Så där, man skulle tydligen ladda ner en app till den här lilla kameran, för det fungerar inte att köra utan tydligen. Och sen så ska man öppna någonting i den här, tror jag. Här har vi en liten grej så man kan koppla in den till telefonen. Så där. Searching. Nu ska vi sätta på kameran här. Du ser den så här snurra fett coolt. Där har vi den. Är den här ens för? Det här passar inte till min mobil. Jag återkommer. Så där har jag hittat en annan och den här testade jag innan och den här passar till min mobil. Som man kan se här, bra. Så bara säga en sak ni som tittar, alltså idag, det är verkligen inte min dag alltså. Jag gillar inte att klaga och så vidare, men nu när jag skulle raka mig så lyckades jag på något vänster raka örat också. Snyggt jobbat. Sen så slår jag i kanten, du vet så när man slår i tån i en kant. Det lyckades jag också göra. Och sen så lyckades jag på något vänster göra det här, jag ska visa. Så när jag skulle öppna det här skåpet här bakom mig så lyckades jag på något vänster slå i huvudet så här. Boom! Så det är helt enkelt inte min dag och kameran fungerar inte som jag vill. Jag har inte riktigt fått den här lilla kameran att fungera. Okej, så där, nu har vi fått igång den. Det som är bra med den här kameran är att om ni ser här, den här lilla, hur den rör sig när jag rör mig så här snabbt. Den är stabil, så den har en stabilisator som det heter på engelska då. En stabilisator som man skulle kunna säga på svenska. Då får man lite mer så här lugnare, vad ska man säga, skönare bilder eller hur man ska förklara det. Jag vet inte riktigt, smooth är engelska ordet jag letar efter. Vilket fall som helst, jag tror det här kommer vara en riktigt bra kamera. Nu ska vi testa den. Jag har gått över till den andra kameran, så tänkte så här att vi ska testa nu ljudet i den här lilla kameran, hur det är. Och nu försöker den så här kalibrera mitt ansikte, men det går så där märker jag nu, kolla. Den ska följa efter mitt ansikte, men gör den det? Jaja, vi testar ljudet nu, vi testar vlogga lite med den här. Är den här nice att vlogga med? Jag vet inte. Är den det? Ni får ju skriva där nere.
Men jag kommer i alla fall använda den här som en kompletterande kamera kan man säga. Lite så här kamera när det behövs. Så där har jag duschat och allt sånt och jag tänkte käka. Så jag var lite pasta och lite korv bara, så här lätt. Men jag tänkte testa en ny grej med den här kameran. Så vi får se om det här funkar. Hoppas det här blir nice. Okej, så grejen, ni ser kameran här. Jag tänker göra en sån här timelapse där ni kan se när jag käkar helt enkelt. Så förhoppningsvis så kommer bilden gå så här att röra sig samtidigt som det snabbspolas. Så vi ska testa detta nu. Den där timelapsen såg ju faktiskt ganska bra ut tyckte jag, men det kan ju vara lite förbättringar, men det var bara för att jag inte riktigt visste hur kameran fungerar. Vilket fall som helst, nu tänkte jag så här att vi ska köra ett litet montage med den. Jag ska försöka filma så bra jag kan och så slänger vi på lite musik. Så let's go! What we do here is go back. Låt mig förklara när jag tänker använda mig av den här lilla kameran. Den här kameran köpte jag delvis för att jag ska på en resa. Den resan jag ska på kan jag lika gärna berätta nu så att ni vet det. För det är antagligen därför vissa klickar in på den här videon. Det är att jag ska åka till Tomorrowland. För er som inte vet, Tomorrowland är en av världens största festivaler, musikfestivaler i Belgien. Och det kommer bli riktigt nice. Jag ska se till att ta med den här lilla kameran och försöka filma så gott jag kan. Så det kommer bli riktigt maxat. Och jag kommer åka om ungefär en vecka. Så vi kommer vara där vecka 2. Och det kommer vara feta artister som Alesso, Steve Aoki, Timmy Trumpet, A$AP Rocky skulle faktiskt vara där. Men av någon anledning så är han häktad. Jag vill inte gå in på det. Men ni som vet, ni vet. Vilket fall som helst, den här kameran tänkte jag att jag ska använda dels som jag sa till resan. Men inte bara därför jag köpte den, utan jag köpte den också för att jag vill kunna använda den till lite andra saker. Som om man bloggar, till exempel om vi skulle säga så här, man går ut på klubben, krogen, och man vill ta med den här. Det är lättare att ta med den här lilla kameran än ta med sin stora kamera till exempel. Annan anledning är för att jag vill göra timelapse. Alltså det som ni såg innan när jag satt och käkade. Och sen så har jag ett stort intresse för kameror och sånt också. Och då tänkte jag, den här har en stabilisator. Den kan filma i 4K. Hoppas jag verkligen att jag kan ta den här kanalen till en ny nivå med den här kameran. Så det blir ännu bättre kvalitet. Och jag håller inte på med detta bara för att man tjänar pengar. För just nu som sagt, jag tjänar inga pengar på det här. Det är en kul grej. Och det hoppas jag att ni förstår. Sen gör jag också YouTube som ni vet. För att jag vill kunna hjälpa er. Och inspirera eller hjälpa er på något sätt. Och det hoppas jag verkligen att de här videosarna kan göra. Så där, nu ska vi in på Quantum här. Och jag tänkte att vi ska testa vlogga med den här lilla kameran. Och se hur den hanterar mörkret, så att säga. Jag vet inte vad micken är, så jag vet inte riktigt hur man ska hålla den här lilla kameran. Men den är stabil, den gör jobbet, så det är gött. Så där, nu har vi handlat och vi köpte glass faktiskt. Det är riktigt smarrigt. Det blir den här gräddglass mellon. Så vi får se om den smakar gött. Sen tänkte vi också att vi kanske ska testa en grej. Att jag ska springa lite med den här kameran. Så får vi se hur stabil den är. Nu ska jag testa att springa här bredvid den här bilen. Så nu kör vi. 1, 2, vänta, jag måste kolla så allt är med. Ja, 1, 2, 3! Jag sprang nästan 30. 25 sprang. 25. Jag hoppas verkligen att ni ser till att subscriba på den här kanalen. Glöm inte också att checka in min andra kanal, Träningsfokus heter den. Och så tackar jag så jättemycket för mig. Så syns vi i nästa video. Peace out.